Tjenors, Thomas här. Jag står på Sofielundsvägen i Blåsut. Och här har vi ett av Stockholms senaste sorgebarn. Jag ska förklara varför. Här borta är cykelbanan 180 cm bred och dubbelriktad. Det funkar ganska bra om den är enkelriktad, men det här är lite väl dubbelriktad. Så kom vi hit, den nya delen av cykelbanan. Här blir cykelbanan helt plötsligt 112 cm bred, dubbelriktad, kom ihåg det. Och den här delen här är helt nyanlagd. Du kan se här att det blir smalare och smalare och smalare. Det snävas in. Och så går det så hela vägen hit bort. Ja, ni ser ju själva. Jag felanmälde det här i våras eftersom det här inte följer cykelplanen. Det här är ett huvudstråk. Dels har man satt upp ett räcke här. Och stolpen här är ny. Här borta blir den 165 cm och där borta 230 cm. Brunnslock. Och här är det inte ens tillräckligt brett för att måla båda cykellogotyperna. Dessutom så har man bara satt varningsskylt på andra sidan. Här saknas det en varningsskylt. Eller hur dumt är det inte egentligen att man ska behöva sätta upp varningsskyltar för att man ska sätta upp ett räcke som sitter för nära. Och det är inte direkt lite plats här. Jag mätte just den där mittremsan. Den är 450 cm, så 4,5 meter. Och då lyckas man ändå inte göra en cykelbana som håller de dimensioner som är utsatta. Dubbelriktat huvudstråk ska väl mig veteligen ha ungefär 2,25 meter i bredd. Rätta mig om jag har fel. När jag anmälde det här i våras fick jag svara att det inte var klart ännu. Och att det skulle förbättras innan det var färdigbesiktat. Det verkar rätt klart nu. Och det här är så dåligt återigen. När man har en hel boulevard nästan och inte lyckas göra hela sträckningen godkänd. Så säger jag.